Folk har sagt att du ser lite ut som Jesus. Stämmer det? Ja. In today's episode... Oh, I'm there. In today's episode, I'm recycling shit. Or I'm about to recycle shit. I'm also writing about this great mockumentary. I'm having fun. Så David, det här är alltså hemligheten bakom Eulalia, vad heter hon? Eugenias. Eulalia. Eulalias frisyr. Man lägger den upp och ner och sprayar. Ja. Gud. Gunnar Bubbar. Hej Gunnar. Vad ska du bubba idag? Ja. Paraply. Sibellas hat. Sibellas hat. Med nålar. Sibella heter hon det? Och hon ska ha nålar? Ja. Den ska vara på hennes sminkbord. Visa! Ja. Den finns. Ska jag vänta här så länge då? Jag följer med en liten bit. Ja, det... Jag har ju ditt... Det är faktiskt bara dumt. Jag blir ibland arg om jag går där för mycket och stör. Så du undviker det? Ja. Sitter redan en hatt där, eller? Ja. Sitter en hatt med nålar i redan? Ja. Är det fel hatt? Nej, jag ska nog gå och lämna tillbaka den här. Hatten var där visst redan. Ah, det blev fel. Så vad har du gjort idag? Jag har bubbat Sibellas hatt med 4 nålar. Den hatten var det? Ja, och du ser nålarna där. Där är nålarna, ja. Det ska inte vara den hatten. Nej. Tack då Gunnar. Tack. Hej då. Hej då. För alla er där hemma som inte har fet hy så tänkte jag visa att så här funkar när man har fet hy. Man kan sätta saker i pannan. Det sitter ju jättebra. Det sitter fantastiskt bra. Du. Här är Sabina när hon letar bland låtar. Nej, nu har du let. Emil, ingen bryr sig. Hur känns det nu? När det ingen bryr sig. Vi har gjort mer föreställningar. Än det som är kvar. Ingen undrar, ska jag säga. Ja, ingen bryr sig heller faktiskt. Men det är 5 veckor kvar och jag bryr mig faktiskt inte. The show is about to begin. Here, the audience roar. Not exactly roar. Hear the audience. Är du laddad för föreställningen? Ja. Är du laddad för Lukas specialutrop? Framförallt den. Folk har sagt att du ser lite ut som Jesus. Stämmer det? Ja. Thank you.
fest på Turiarborgen. Det är lite lustigt att han dyker upp här just nu, när hela släkten dör av flugor. Skulle du inte förvåna mig om han försökte kväva mig i sömnen i natt?